Veckans sparpodd, det blir på temat serieförvärvare. Jag gästas av Peter Benson från Affärsvärlden och vi djupdyker ner i detta tema med bolag vars affärsmodell är att förvärva andra företag. Vad ska man tro om de höga värderingarna? Hur är egentligen utsikterna för organisk versus förvärvad tillväxt? Och vilka är Affärsvärldens favoriter på temat? Allt det här reder vi ut och mycket mer. Nu kör vi igång! Välkomna Sparpodden! Denna vecka sitter jag här med Peter Benson. Välkommen hit Peter! Tack Alexander! Kul att ha dig här. Det var ett tag sen sist. Ja, före sommaren. Ja, sommar. ja. Det är mycket väl. Det stämmer väl. Ja. Uh, du, jag tänkte här, Vi ska snacka serieförvärvare. Det är ett otroligt uh, hett tema just nu på börsen. Jag vill nästan där, uh, Det känns som att börsen från tid till annan har, har lite uh, bolag man gillar extra. För mm. några år sen det var det de här SAS-bolagen. Mm. pratades hur mycket som helst. Det det känns som att det har lugnat sig lite. Investmentbolag är också jättehet, eh, oljebolag från tid till annan. IGaming. Men just nu serieförvärvare. Mm. Är Eller vad säger du? Ja, Det är bara att titta på värderingarna och aktiekurserna. Det är superpoppis. Både börskurserna... Det kommer in nya bolag till börsen i den här kategorin och gamla bolag försöker stöpa om sig och säga nej men vi, glöm det där gamla, vi är egentligen serieförvärvare. Eller, nu ska vi bli serieförvärvare. Och på tal om att nya bolag kommer till börsen. När vi spelar in det här, det är tisdag den 28 september. då Storskogen och har precis släppt prospektet. De, de ruvar i skogsbrunet. De, de ruvar. Ja, jag läste prospektet igår kväll. 244 sidor. Mm. Så Det är liksom en bok. Mm. Jag kan inte säga att jag läste allt. Jag tänkte säga det. det var duktig du Jag, jag skummade det, det väldigt. Du ser pigg ut ändå. Ja. men De är liksom aktuella till börsen, jättestor. Det kommer bli tredje största börsnoteringen. Mm. På svenska börsen. Sådär. Idun är ju ett, en serie serieförvärvare som kom tidigare under våren. Det finns flera som har dykt upp. Och sen de här gamla bolagen som slår över och pratar mer om förvärv. Den, jag vet inte om jag aktivt letar efter det eller om, om det bara är så att fler bolag vill gärna i sina kvartalsrapporter eller årsredovisningar få in den här lilla diskussionen om förvärv. Mm. Att det känns som att det mm. ger en ytterligare möjligheter på något sätt. Jag vet inte varför. Upplever du det? eller letar Ja det nej, men det? Absolut, jag tycker man, man, man märker det. Jag menar, vi, vi har en favorit som heter Green Landscaping, som ja. har alltid pratat förvärv, men nu är det mycket tydligare. De har kommit igång med dem och då har också kursen dragit iväg. Eh, mm. Vi pratade på redaktionen häromdagen om Dometic, som, som håller på och, och pratar ganska mycket om, att som vi tolkar det som, att, att de hellre vill se som en serieförvärvare än uh, någonting som man ska jämföra med Electrolux eller Husqvarna. Ah, okay. ja. Och det här, det här är en, en story, ett narrativ som man börjat nu på senare dag? Liksom. Ja, så uppfattar vi det. Ja. Var, varför är man så, varför vill man som bolag hålla på med förvärv? Vad är liksom uspen? Nej, men, så här, det finns ju flera svar på det. Liksom, ja. Det, det så här triviala svaret är att det belönas ju oerhört mycket på aktiemarknaden just nu. Så, att, så att, Tycker man som vd eller styrelse att det är kul med en stigande börskurs, då, är det ju väl, då blir man väldigt avundsjuk på de som har fått igenom det här serieförvärvarnarrativet. Aj. Men sen bakom det såklart så finns det ju eh, en verklighet också <laughs> som är att jättemånga bolag har skapat enorma värden de senaste decennierna genom just eh, förvärv och, och ofta serieförvärv. Och, och, eh, backar vi bandet lite, då, då fanns det ju mycket mer av en debatt det var väldigt många som menade att det här med förvärv i genomsnitt och över tid är inte värdeskapande. Det är liksom ett, ett, ett dåligt oddsspel där några är vinnare men det är desto fler förlorare. Och Det fanns akademisk forskning på det här och och så. Det fanns, det fanns då också alltid bolag som var hyllade för sina förvärv. Securitas, Assa Bloy, Electrolux för länge sedan och så vidare. Men det fanns en stark uppfattning att det här med förvärv var farligt och svårt och i genomsnitt kanske inte så lyckat. Men att det fanns vissa som hade framgångsrika. Men det här negativa har helt glöm glömts bort nu menar jag. Mm. Så att nu, nu, nu diggar alla förvärv. Det finns liksom ingen snack om motsatsen. Och det intressanta tycker jag också är att det verkar funka. Det har varit väldigt få stora dikeskörningar. Medan tidigare så kunde du Se så här. Ja, men vi har ett Securitas och ett Assa som lyckas och sen har vi ett eh, Taiko i USA som var en jätteskandal, eller, eller eh, något annat som havererar. Liksom. Men vi har inte sett den där haverin? Det ganska tätt mellan succéerna. Ja. Eh, så att, det där är en superintressant fråga. Är det någonting som är nytt här? Har ledningarna blivit bättre? Är det någonting som gör att förvärvs strategin funkar lite bättre numera? Alltså för mig, det är det börsen säger till oss. Det det ja, ja, det är säger. jag attraheras av det som investerare då, det är att de köper generellt sett ganska stabila bolag. Mm. Poängen är just stabilitet. Eh, någon liten produkt eller tjänst, supernischat mm. geografiskt eller inom någon sektor. eller så. Och sen, Det bara funkar och det har funkat i 10-20 mm. år. Och Sen får de mindre kassaflödet, betalar ner skulden och mm. kan de köpa fler. Så Den här modellen har ju varit exemplarisk nu när räntan har varit låg. Och det har funnits väldigt många attraktiva, stabila kassaflödesobjekt. Mm. objekt mm. Så, eh, det, Då funkar det ju bara att bygga på det här. Liksom, mm. Bygga något form av hus med fler och fler kassaflöden som täcker de där räntekostnaderna. Mm. Den dagen vi får högre räntor så kommer inte det här funka alls lika mm. enkelt. Och det är väl kanske det då som gör det lite unikt. Mm. Man har varit fokuserad på bara stabila kassaflöden, inte tillväxt, synergi, Optioner som ja, väldigt sällan Just. faller väl ur. För att, för att det, där, det där är lite, anser jag, det, bör, det där börjar bli en historisk sanning som kanske inte längre stämmer. För att det, de klassiska serieförvärvarna, för en svensk i fall, det kanske är Indutrade och gamla Bergman och Beving som nu då är Adtech, Adlife och Lagerkrans. Ja, det blev några andra också. Men, men liksom, och då var det just de här superstabila bolagen. Typiskt sett en agentur, en importrörelse. Du, du, du sitter på en, en leverantörsrelation i decennier. Du, du, du jobbar med att köpa in och sälja. Eh, du tar inte en massa risk i investeringar eller produktutveckling. Och Det är marknaden som kanske inte rör sig så himla snabbt. Liksom. Och då är det låg risk, stabila kassaflöden och allt det här. Och det är fortfarande det som de här Indutrade och Adtech i stor utsträckning sysslar med. Men de gör också massa annat och framför allt, de, många nya serieförvärvarna, de har ju helt släppt det där att det ska vara så där superstabilt. Så att många av deras dotterbolag är liksom, det kan vara små byggbolag, små målerifirmer, små precis vad som helst. Och då har du projektrisk Embracer är en klassiker. De gör ju dataspel. Det är inte något som kännetecknas av stabila kassaflöden. De det är mer som att vara musiker. Liksom. Du går ner och jammar lite och 9 av tio blir dåligt, men någon blir jättebra. Liksom. Ja. Eh, sen, kan du, sen kan det se stabilt ut. För att om du har 100 dotterbolag där alla är superostabila så kan nettot ändå bli... Ja, det här ser ju stabilt ut. Ja. <laughs> för att de tar ut varandra. Ja, just det. Men att det är under ytan så kan det vara en väldig liksom, eh, rörelse. Mellan de bra och de dåliga. Liksom. Och jag tänker att vi ska försöka reda ut den här mm. lite. De här nischade som har fokuserat på en sektor, säg ett Embracer. Eh, Medan de här breda, säg ett, ja, ett Indutrade är väl någorlunda brett. Mm. Eh, eller ja, de här supersmå, stokvik Idun mm. med flera, mm. som köper i alla möjliga yep. branscher och sektorer. Men innan vi går in på det. Det jag tänker och det jag faller tillbaka lite på. Hur man ska tänka kring förvärv. för några av dem har ju det här som aktiv strategi. Det är mm. enda vi gör, vi ska bara förvärva och ju fler ju bättre. Medans, ja, sun, om man liksom vill leta sundhetstecken i mig så vill man ju hellre att man gör förvärv när det är tillräckligt bra värde. Mm. Alltså att det är bara... Det ska bara vara bra förvärv, mm. inte så många förvärv. Få bra eller många och blandade? Ja, och det känns som att det är väldigt många som går på de många och blandade. Ja. De säger ju inte det. De nej, säger ju nej, att nej. det är liksom fantastiska nej. bolag vi köper. Men i praktiken. Mm. Ja, hinner, du, hinner du köpa 40 stycken på ett år, då, då, någonstans måste du tumma. Du måste kompromissa då? Ja, ja, ja helt, klart, liksom. helt klart. Helt klart. Det är ju ändå så om man tar en Buffett. Mm. Det är ju ett konglomerat han har byggt. Mm. Det är ju varit förvärv också. Men han har i alla fall varit väldigt tydlig med att vi köper bara när vi hittar mm. tillräckligt mycket värde. Ja, det är ju en serieförvärvare i rapid. Ja. Istället för liksom tio året så är det en var tionde år kanske. Ja, men då har det verkligen varit bra kvalitet. Och ja, ja. De och, och, och det är stora pjäser, men det är helt spretigt, inga synergier. Liksom. Men, så det, det är en... Ja. Men börsen är inte riktigt... Uh, jag vet inte om börsen är okej okay med att man gör bara ett förvärv var men år. Det, det, det kommer ju bara undan med om man har någon stjärnglans. Och det, det, det kan man ju se på då i och för sig som har tidvis har haft väldigt höga premier. Att det är ju liksom en förväntan om att någon gång så kommer det bara rassla till här och de gör någonting spännande. Ja. Uh, jag kan tycka att det finns liksom en lite för stor romantik runt förvärv. På en effektiv marknad så det ska det inte vara så att att någonting som säljs, och där det finns stor konkurrens bland köparna och så kommer man fram till ett pris och sen så ska, och sen ska då köparens aktiekurs gå upp med liksom 20%. Alltså det verkar inte rimligt. Nej. <laughs> eh, det var något exempel härom, häromdagen. Det var Hexatronic, som inte riktigt ser förvärvare i den bemärkelsen, men det är ändå en förvärvare. Eh, de gjorde ett, ett förvärv och börskursen gick upp motsvarande nio gånger förvärvspriset. Oj då. Så de okej, okay, vad, vad betyder det här egentligen? Liksom? Eh, Förväntningarna är köpte de, väldigt, ja, köpte de väldigt billigt? Kanske inte. Kommer de göra något fantastiskt? med det här Kanske inte. Är det ett, en signal om kommande någonting Det kan vara en signal om att det går bra för dem. Ja, vet jag. Men det är liksom Det är två olika världar som möts, och börsreaktionen blir ofta lite speciell. Liksom. Och med två olika som världar menar liksom Den här den onoterade världen, där det ska vara billigt och den börsnoterade där det ska vara dyrt. Ja. Och, eller ska vara dyrt, men just nu är förväntningarna så extremt höga. och Det är den jag inte riktigt kan få huvudet runt heller att varför, varför ska det det vara så höga förväntningar det blir ju den här börspsykologin. Man pratar om mm. serieförvärv. Alla mm. ska hålla på med serieförvärv. Bara du nämner ordet serieförvärv, mm. så, så går kursen upp i princip. Mm. Mm. Nej, men det det, det, det lustiga är ju så att om, om vi på marknaden kollektivt bestämmer oss för att ett bra börsnoterat konglomerat ska vara värt 20 gånger vinsten... säger vi, mm. ja Jättebra. Eh, eh, om man sen kan köpa beståndsdelarna för sju gånger vinsten utanför börsen då bara, åh, det här är jättebra. och så har vi någon som säger att jag ska köpa jättemånga såna här bolag ja. då kan du ju under en period värdera det här förvärvsbolaget till 30–40 eller 40 gånger vinsten. för att Det jag köper kostar bara 7, och sen i slutändan ska jag vara tillbaka på 20. om vi liksom tänker så och Då blir det liksom rationellt att ha en enormt hög multipel på den som ska serieförvärva billigt in i den här dyra miljön. Just det. det är bara det att det är ett det är cirkelresonemang ja. som bygger på eh, att, att det här är en ganska stor diskrepans mellan priserna. och Det kommer alltid vara en diskrepans, men, men ska den vara så här stor. Det vet jag inte. Och den andra grejen är antagandet att du med, med kvalitet kan göra enormt många förvärv Just det. utan att det liksom, eh, går överstyr. Ja. Nu, nu pratar vi om det som om vi är ganska Skeptiska till ja. men, i, men i grund och botten är vi väl ändå rätt positiva? Ja, nej det är bara men, att det är äh... någonting med börsen just nu och med värderingarna och förväntan på de här som jag tycker är lite osunt. Ja. Men modellen i sig är ju egentligen väldigt liksom sund rational. Om man nu hittar kvalitativa bolag, kvalitativa ja. kassaflöden. Att växa, inte organiskt, utan genom förvärv. Ja, jag håller helt med. Och det är just för att, för att det är så attraktivt ja. så man vill vara extra... Eh, man vill... Man vill dubbelkolla. Eh, eh, man vill vara extra kritisk för att just liksom se, eh, inte låta sig luras av det som då ser så himla, och känns så himla attraktivt och bevisligen också har varit väldigt attraktivt. Eh, eh, men så visst, men det, det, det är mycket som är attraktivt med det. Och, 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 eh, jag skulle se det som att det här är en sport med höga risker. Där, där, där den som lyckas får väldigt mycket bra betalt och den som misslyckas blir ganska hårt straffad. Eh, så du, man är på en ganska hög svårighetsnivå och då finns det jättemånga exempel på sådana som har lyckats. Men, men tidigare i varje fall så var det också väldigt vanligt med exempel på sådana som körde diket fullständigt. Men vi har sett ganska få sådana nu då. Ja, total likerkörning är det ju inte så många, men det är ju rätt många som kanske inte har fått den enorma liksom, skjuts uppåt än. Som, som har gjort lite förvärv, när eh, ja. det inte liksom, upplevs som... ja, nej, men Jag tänker på det här när du liksom du, du har en... Där du liksom... För, där du har någon typ av kollaps. För det, det, det har man historiskt sett väldigt, väldigt många exempel på. Eh, och Om vi bara liksom tänker på det här konceptuellt. Liksom. Om jag ger mig ut med en stor... Fet plånbok, full med pengar och säger bara: Jag ska köpa bolag så många som möjligt. Ja. Och det är bråttom. Ja. Kom till mig. Vem kommer komma till dig då? Jo, de som kommer komma till dig är ju de som vill ha med sitt bolag. De som vill med sitt bolag. De som kanske inte fick det sålt till den här lite mer kritiskt granskande säljaren, köparen. Ja. För om du, har två, om du har två typer av köpare: en, en, en kritiskt granskande och en som bara köper allt som rör sig. De bra bolagen. De dåliga bolagen kommer ju ratas av den kritiska köparen. Ja. Så Du kommer få alla dåliga bolag om du är den här okritiska. Eh, kanske. Sen, man kan ju nyansera lite också. i form av att amen, en entreprenör Om nu ändå serieförvärvaren är duktig på att känna av entreprenörer så en entreprenör som verkligen tror på sitt bolag kan ju vara attraherad av att det det här är en familj där det händer mycket. Att det, är det ja, som är, att det finns ändå en ja. finansiell styrka. men och... nu är de så rätt många de här. Och, ah, okay. och, och, liksom, om jag skulle vara bolagssäljare och alla sitter och säger samma sak. Att vi är en sån härlig familj och här kan vi ta tar vi hand om ditt bolag. Och allt är så fantastiskt. Det säger alla. Så ja. det, det är liksom ingenting som differentierar. är sant. Och sen har du en som säger Ja, jag tänker bara betala fem gånger vinsten för ditt bolag. Jag vill att vi ska gå igenom så här superkomplicerad due diligence. Och det är garantier och det kommer vara jättekrångligt. Och du får inte så mycket betalt. Och sen har en annan som bara är stort leende och en stor varm kram och säger jag ger dig åtta gånger vinsten. Inga frågor. Ja. Du behöver inte svara på några frågor alls. Vi bara kör. Ja. <laughs> Okej, okay. det är klart det kommer vara lockande <laughs> att ta åtta gånger pengarna. Eller hur? Ja. Och, och då kanske det är åtta gånger en vinst som är skräp. Kort sagt. Ja. Och som det... försvinner när, när, när grundaren försvinner eller på något annat sätt. Precis, Det är ju den man nu då är lite orolig för. Att det sker många förvärv, många mm. transaktioner på marknaden. Vi kommer inte se skräpen än, utan det är ju när tidsvattnet rinner undan man ser vilka som har badat nakna. Ja. Och det sker ju när det blir lite mer skakigt, när vi inte mm. har samma... Mm. Eh, för, för nu, all, alla jämförelsetalen kommer vara rätt bra, för att 2020 blev ett dåligt mm. år och mm. nu växer man till och med mm. organiskt, mm. kan man i många fall och se. Mm. Fast det stämmer ju inte riktigt, för att, det var att 2020 var dåliga, så ja. 2021-siffrorna ser organiskt bra ut. Just det. Men över tiden så är de nog ganska så stabila. Ja. Och då kan man istället fråga sig varför kunde de ens falla? Har inte ni som serieförvärvare sagt att ni bara skulle köpa stabila kassaflöden som mm. klarade sig genom finanskriser? Mm. Och så gjorde de ändå inte det. Mm. Ja, fast, fast, som sagt, det var jag, ingen jag, finanskris jag, riktigt. Jag tycker nog att många är lite nyanserade runt det där. Att det, ja, jag vet inte, vi, vi, det, man kan inte dra över en kam. Det finns olika strategier. En del, en del köper ju bevisligen cykliska verksamheter och är, är uppriktiga med det. Liksom. Ja. Uh, jag menar, vi kikar på ett som Fasadgruppen som håller på med fasadrenoveringar. Det, det är, ingen normal människa kan påstå att det, är, uh, att det är en verksamhet som är superstabil över tid. För att du, du kommer ha byggkonjunktur och du kommer ha projektrisker och såna här saker. Det kan vara en jättelönsam business men, men det är inte samma sak som att importera små nipplar från Tyskland och Korea och sälja till svenska industribolag och volymen är precis densamma. Nej. Uh, men det är ju de nischade aktörerna. Mm. Vilka på Affärsvärlden, för ni sitter ju ändå och mm. försöker gräva lite i alla de här serieförvärvarna, ni gör ju lite reportage mm. om det här nu. Vilka föredrar ni? Gillar ni de här lite, kanske mer du då, så här, gillar vi de här nischade, Fasadgruppen, Embracer, liknande, eller gillar ni de här lite mer spretiga? Men där man har Möjligheter lite överallt? Ja, nej, men vi, vi gör inte den uppdelningen. Vi, vi håller på med en ganska stor satsning nu där vi går igenom serieförvärvarna. Vi har lagt en, en, ganska mycket energi på att bygga en, en, en särskild analysmodell för de här serieförvärvarna. Eh, där vi pluggar in ett antal antaganden och vi blickar ganska många år ut. Mycket längre än vad man traditionellt gör. Eh, och, och vi, vi modellerar, vi, an vi, analyser, vi antar explicit ett ganska stort antal framtida förvärv. Vilket man då traditionellt sett inte gör annars med en sån här typisk analysmodell. Men vi, vi bygger in förvärvsantaganden. Och det, det här blir ganska positivt. Det är ganska optimistiska antaganden. Det, liksom, det, det är the name of the game. Men, men det är också det som de här bolagen har levererat historiskt. Så att, okay, man kan diskutera vad som är... Ja, men varför har man inte, jag har alltid förvånats lite över att man inte... När man kollar på Indutrade och Ladtech så gör man inte ett antagande om att de kommer att göra förvärv. Utan man bara kollar. Jo, ja, det kanske man har gjort. Men, men, men... men i mångt och så, mycket så har man ju inte gjort det. Ja, det nej, men inte precis. Varit alltså, optimistiska. Jag tror man ofta har varit så här att man, man tittar på nuvarande bolag och sen så blickar man ut kanske ett eller två år. och Man mm. kanske modellerar in lite förvärv eller så gör man inte det. Men det spelar inte så stor roll om det är ett, två år ut. Utan effekten av många förvärv blir ju stor mm. först när man drar ut det fem, sex, sju år. liksom. För det är då man får den här exponentiella ja, effekten, compounding-effekten. Compounding -effekten. Så, att, så att vare sig du har modellerat in förvärv eller inte, eller, eller i stor eller liten utsträckning. Drar du bara ut linjen två år så det spelar det inte så stor roll. Men drar du ut den fem, sex år och dessutom kanske är lite aggressiv med de här förvärven, antagandena, då, då, då gör det stor skillnad. Liksom. Ja. Då, då dubblas omsättningen i de här bolagen. Eh, och det är i sig, och det är vi jättetydliga med, det här är väldigt optimistiska och kanske överoptimistiska antaganden. Men man måste, man måste ha de glasögonen på sig för att överhuvudtaget vara intresserad av någonting som kostar 30, 40, 50 gånger vinsten. Liksom. Ja. Men för att svara på din fråga. då eh, Vi håller på att beta oss igenom det här nu. Jag tror att vi har gjort fyra eller fem serieförvärvare hittills så det kommer komma ytterligare say, fem, sex, sju här de kommande eh, veckorna, månaderna eller någonting sånt. Av eh, de vi skrivit om hittills så gillar vi Idun ja. Industrier. Eh, och Det är superspretigt. Men det gör vi för att det är eh, ungt, eh, det är en superdriven entreprenör eh, som har jättemycket aktier. Vi gillar det för att det är litet. Det är lättare att växa från en liten bas. Eh, och värderingen är... Jag menar, aktien är upp supermycket som börsnoteringen, men, men den är ändå liksom lägre än många av de andra. Ja. Eh, och sen så har vi faktiskt gillat fasadgruppen också. Jag är lite oroad för fasadgruppen, just för att det är projektrisker och sådana saker. Men, men de har ju en modell med en nisch och potentiella synergier. och liksom, Man letar en viss typ av bolag som kanske många andra tackar nej till, just för att det finns de här karaktäristika. Så det gillar vi. Just det. det är några intressanta där aspekter som jag tycker man ska försöka ha med sig när man letar serieförvärvare. Dels att fundera på ägarbilden. Mm. För i mångt och mycket, den kan vi diskutera lite hur man betalar för förvärv. Det tycker jag ändå påverkar vilken typ av konglomerat man bygger. Mm. Om man nu köper små noterade bolag och betalar med bara kassa. Mm. Då är det ju jättefinansiellt sett stabilt. Sådär, men det kommer gå väldigt mycket långsammare för det tar tid att bygga upp kassa. Ja. De flesta brukar ju förvärva med liten lån. Mm. Eller lite. Mycket lån. Mm. Och delvis kassa. Ja. Och aktier en del Och Sen finns det ju de då som mm. också emitterar nya aktier. Ja. Det är där det blir intressant. Vem är, vem är ägaren i det här förvärvskonglomeratet? Ja. Vad har de för incitament och hur mycket är de villiga att späda ut sig mm. eller inte späda ut sig? Mm. Och där tänker vi som så att, att eh, en framgångsrik serieförvärvare kommer mm. åtminstone i nuvarande börsklimat ha en väldigt hög börsvärdering. Och då är det inga som helst problem att ta in pengar eh, via nyemission. Så, att, så att det, det finns egentligen vi tänker att Det finns nästan ingen finansiell begränsning för de framgångsrika. Ja, ja. Eh, har, de, har de attraktiva förvärv att göra och har en egen aktie som är högvärderad då kommer inte brist på pengar vara en begränsande faktor. Utan då kommer de kunna göra ny nyemission på liksom P P78 och Det är en kanonaffär. Liksom. Ja. Eh, sen kan styrelser och så där, de kan liksom ha fastnat i något tänk som är så här, nej men vi ska inte göra nyemission. Eller så, eller så. Men, men sanningen är att det finns ingen finansiell begränsning om du vill förvärva någonting och har en högvärderad aktie. Eh, sen finns det enormt många begränsningar, skulle jag säga, som är liksom, eh, organisatoriska och kapacitetsmässiga. Hur mycket orkar du hantera? Eh, ska du vara noggrann i, i bolagsgranskningen och processen så tar det lång tid. Liksom. Du kommer inte nappa på alla propåer och så vidare. Liksom. Så det finns, det finns en absolut begränsning, men begränsningen är inte Finansiell. Liksom. Finansiell skulle jag säga. För de bra bolagen är det inte finansiell. Nej, men... är, du, är du en galning som inte köper vad som helst, då kommer det vara pengarna... som är. Den är intressant ändå. För att jag, jag har inte själv liksom made up my mind vad jag tycker om att emittera nya aktier. Mm. Det finns ju de som gör det och de som inte gör det. Det finns, det finns de som, jag hade med Stockvik här för ett litet mm. tag sen i podden. De har aktivt, jag ska inte säga att de inte har gjort någon nyemission, men där har de i avtalet då förhandlat in att mm. entreprenören ska köpa aktier yeah. över börsen, Aha, okay. men det, det liksom görs inga nya aktier. Medan ett Embracer yeah. eller sen ett ganska nytt förvärvskonglomerat, Vestum mm. eh, som mm. bara är inom byggnischen, mm. där är man ganska duktig på att emittera nya aktier och yeah. betala för. Yeah. Och det är lite som du säger, det är Så länge det är värdeskapande mm. är det ju inget fel i att använda aktien som betalningsmedel. Nej, det är alltså, bara att det kommer med vissa risker. Dels då, vilka perioder yeah. Och kommer man respektera dem eller mm. kommer det bli ett starkt säljtryck den mm. dagen entreprenören inte längre vill mm. vara mm. aktieägare? Mm. Eh, och Hur vet man att det är värde som skapas för de nyemitterade aktierna? Mm. Alltså jag, jag tänker inte att man nödvändigtvis måste nyemittera aktierna till, till säljarna av bolaget, utan det kan ju vara till lite institutioner och hej och hå. Ja, ja. Så att du bara liksom, eh, går till någon bank och gör en sån här private placement över natten och, och får in några hundra miljoner eller vad det kan vara till en gäng institutioner. Liksom. Och Då har du ju pengar och så kan du betala cash till entreprenören. Men det du lyfter är också liksom relevant. Ja, men för Embracer har ju varit lite den modellen. Att Man går till kapitalmarknaden, reser pengar, mm. betalar sen ja. entreprenören. Och Så finns det någon säljarrevers efter mm. två-tre år beroende på hur utfallet blir. Får de mer eller mindre. Mm. Mm. Medan ett Vestum till exempel betalar med aktien idag. Ja. gör nya aktier. Det får entreprenören. Ja, just det, just det. Och sen kanske lite pengar också. Ska man vara cynisk, så är det så här att om man anser att sin egen aktie är övervärderad, vilket man kanske skulle kunna tänka på 50 gånger vinsten, ja. då är det ju bra att betala med den. Ja. Rent värdemässigt. Det är ju utmärkt att betala med en, hög, en övervärderad valuta och köpa en undervärderad valuta. Ah, det är sant. Så att, så att, så att eh, en... Jag tror, jag, jag känner inte till Stockvick så väl, men de hade ju länge en ganska låg värdering. Ja. Så Jag kan förstå om de med sin låga värdering inte kände för att använda aktien. Nej. Men och där är Det är ett gott tecken då att de känner att vi sitter på någonting som är mer värdefullt än vad börsen uppskattar. Vi tänker inte betala med den. Det är billigare med riktiga pengar än med, aktie, med ja. värdepapperspengarna. Eh, men är du ett, eh, ett, är du ett Idun som, som, som har en hyggligt hög värdering en, en, en entreprenör med liksom 80 procent av rösterna via röststarka aktier. Det finns ju liksom inga nackdel egentligen med att använda aktier som betalningsmedel. för då, En grej med Eden då är att de har en relativt hög skuldsättning nu. Ja. Och det tror jag kanske ligger axeln lite i fatet. Att man tänker att Nej, men det är nog slutförvärvat här. Mm. Uh, men det är inte jag alls säker på att det för att de kommer kunna göra en ny mission Ja, just det. Ja, och få in mer uh, pengar. Ja, exakt. Och en annan som vi gillar är Green Landscaping. Som, vi har inte lagt in den i vår serieförvärvarmodell, men, men den har vi haft i vår portfölj länge och, och varit en kanonaktie. Men det är en serieförvärvare i mångt och mycket, eller just, huvudsakligen. Och de har ju tidvis haft ganska ansträngd balansräkning. Men då har de kunnat göra en, en ny mission när det har vankats någonting. Och så har de tagit in lite pengar och liksom löst den här knuten och kommit vidare även om de inte lyckas göra ny emission fast idag kommer de, idag kan alla göra ny emission ja. för att det är bra riskklimat men även om det inte skulle vara det nästa år säger. Mm. Då har de gjort rätt förvärvsbygge så är det ju stabila kassaflöden ja. Då och de ju bara inte göra ett förvärv på två till tre år och så har de ju och så är de till lånen liksom. Ja, då är de tillbaka Har lånen betalat ner sig. Så det, det är det som gör än en gång den här ja. modellen ganska attraktiv ja. för en investerare också. Absolut. Och och ägarbilden tycker jag är jätteviktigt det man vill se är en en operativt ansvarig vd eller arbetande som är stor ägare, gärna dominerande ägare eh, och eller andra väldigt kapitalstarka och bra ägare av kött och blod som, som är med och, och, och driver det här. Ett Embracer är ju än en gång... Ja, Embracer är rent. Men, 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 eh, men eh, menar, även Green Landscape är bra med liksom, eh, två starka Eh, finansiella partners i Salén och eh, Byggmästare Ahlström och en, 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 en vd med mycket aktier. Liksom. Eh, eller i Idun. Ja, det finns ju ett, de flesta har den här setupen. Eh, men det andra, vissa alla har inte. här. Lif, den vdn har ju mycket, mycket aktier men det är ju inte så många procent av bolaget. Liksom. Nej. Alltså, det är värt många, mycket pengar. Liksom. Men du har Bennet som är... Bennet, och, och han är ju... Eh, han är ett superstort plus, såklart. men han är ju väl snart 80, kanske. Ja, ja. Ehm, än och, och Han är rimligen inte ute och kollar in nästa förvärv. Något, något hissföretag i Italien. Liksom. Han är inte där och sparkar på däcken. Den resan han har jag gjort, kanske. Ja. Och Det är väl än en gång lite det här att... Ska man blicka 5–10 år ut i tiden, Ett Lifco Indutrade med 50 eller 100 miljarder i börsvärde. Mm. Det är svårt att, svårt att fortsätta i den här takten. då kommer jag göra jättemånga fina förvärv, mm. men det blir jobbigare än någonting som har en miljard i börsvärde. Ja. Ja, men där, där, antingen släpper de kvalitetskraven och då kan man växa hur mycket som helst, men det är farligt. Eller så, så håller man kvalitetskraven och då, då kanske deras tillväxttakt är liksom, i bästa fall två siffror. Eller runt liksom 10%. Det är liksom inte 20-25%. Nej. Sen, en annan grej jag har tänkt på. Det när man pratar med de här bolagen, och så, frågan dyker alltid upp för dem. Eh, ja, men ser ni att det finns eh, slut på potentiella förvärv? Mm. Och du är, skriker dem ju alltid nej. Ah, nej, nej, nej. Absolut är Det finns ju ja. mycket som helst. Det finns flera hundratusen ja, ja, att ja. köpa. Ja. Vilket då bygger ju ett narrativ av att det här är bara, det är bara att köra. Ge oss en pengar mm. så kan vi köpa hur mycket som helst. Mm. Undrar egentligen, skulle du vilja frågasätta den där? Det är klart att det finns hundratusen bolag mm. säkerligen till salen, Men hur många av dem är egentligen kvalitativa nog? Mm. Varför har de inte då gått till börsen? Eller varför mm. är de bolagen inte på annat sätt? Mm. Ja, ofta de är de för små. Ja, alltså, om de, är det, men... om de är för små för att vara standard om börsbolag, kanske eh, Inte då kanske mm. om du är ett, om du vill köpa någonting som får nålen att röra sig på Indutrade eller Lifco. Då är det ganska stora bolag. De är ju typ börsfeja. Liksom. Eh, men för de här mindre... Jag menar, det, det som Eden köper eller Green Landscaping köper det är ju så små bolag... Så att... Det är Omsättning på 10 eller 50 miljoner? Ja Det är ju, 000 kan 000. Ju vara en entreprenör som har kontoret på ja. fickan och är ja. ute och, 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 och eh, åker runt i sin vita lastbil eller skåpbil liksom, och fixar. Eh, och det, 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 de har inte ett alternativ som är börsen de, de har inte ett alternativ som eller att sälja till något riskkapitalbolag och så riskkapitalbolag. Men de har ju ett alternativ att gå till kanske 20 olika serieförvärvare numera. Men, men jag tror att en större fråga egentligen är inte pipelinen av eh, potentiella bolag. Utan jag, jag är mer intresserad av, eller nyfiken på, eh, successionen i de här bolagen. Ja. För nu är det liksom nu är det hundratals bolag som ligger som dotterbolag i de här serieförvärvarna. Eh, som står inför ett generationsskifte. Ja. Eh, Hur ska det hanteras? Hur ska det hanteras? Och det, är inte, det tror inte jag är så himla lätt. Liksom. Nej, eh, och det blir ett test of the time som får visa. Jag såg i Storskogens prospekt nu, de gav ungefär hur många transaktioner Jag tror att det var i Norden, eller om det var i Sverige, men Norden. Och det är ungefär 1500 transaktioner per år. Mm. Eh, alltså ah. företagsköp. Just det. Så det, det är rätt många. Det är rätt många. Då får man ju anta att många av de där befinner sig lite i ett generationsskifte. Ah. Eh, i, I vissa fall lyckas de behålla entreprenören och den är fortfarande relativt ung och ska bli en del av familjen. Mm. Uh, men i många fall så är ju de mm. entreprenörerna kanske mm. redo på att casha ut. Men det, jag förstår inte. Jag, tycker det är, jag ifrågasätter inte att den människotypen finns, men jag ifrågasätter att den är så extremt vanlig som de säger. De här människorna som säger såhär, jag har ägt mitt bolag, jag har fått 100% av vinsten, jag har gjort ett jättebra jobb. Men jag skulle nog vilja sälja för fem gånger vinsten och sen jobba kvar långsiktigt och inte få någon del av vinsten. Nej, jag jag fattar inte riktigt. Det. Det. Om du får loss inte vet jag, ett tiotals miljoner, kanske hundra... Ska du sedan jobba kvar som tjänsteman och bara få en lön? Du gör samma jobb. Jag fattar inte riktigt hur man är funtad i huvudet om man tycker att det är attraktivt. <laughs> Nej. Uh... Men, men, men... Å andra sidan, Man skulle kunna nyansera det lite och säga att för många entreprenörer är det ändå företaget som de har byggt ganska viktigt. och personalen är jätteviktig. Alltså att det finns en vilja av att jag vill att det här ska fortsätta bestå på den här lilla lokala orten. Jo, men då säljer man, man väl med? inte bolaget? Fast du kanske också vill casha hem? Tänk att man skulle kunna ha båda, men jag håller med. Ja. Att det är mångt och mycket, ja. antingen vill du casha hem och så är du, känner du dig nöjd. Ja. Fast det ofta bra. är det här väldigt sunda människor med sunda värderingar. Den här goda utdelningen från löpande kassaflödet borde räcka för deras hemcashning, kan jag tycka. Ja, okay, yeah. om, de, om de är den människotypen som ska, som, som ska liksom jobba kvar och gneta på och, och eh, ha händerna ja. smuts under naglarna liksom med, med, med folk på golvet. Liksom. Jag, jag, jag har lite svårt att få ihop det. där ja. och, och Vissa av de här bolagen Det är ju branscher där, där det är liksom skriande kompetensbrist. Och Det är jättesvårt att hitta folk dukt, få duktigt folk att flytta till små orter. Eh, eh, och, och det, det, alltså det, det finns många utmaningar i det här. Ja. Sen, man skulle kunna tänka sig också att det finns en del entreprenörer som redan har åkt alla de där snabbaste bilarna, eh, redan har ett eh, ja, hus nere på Marbella. Ja. Och för dem är det inte så mycket pengarna jag har de redan gjort. Mm. Så att, för de kanske det här är nästa steg. Mm. Jag ser inte att det här Till djuret att... inte finns, jag, ser bara, jag undrar om det här djuret är så talrikt som serieförvärvarnas affärsmodell nej, förutsätter. Men, nej men så men jag, jag tänker att det finns lite olika typer av djur mm. och att det, alla serieförvärvare lyckas nog inte fånga det perfekta djuret. Utan det är nej. det som, för investeraren, när man utvärderar serieförvärven, mm. att det är nog värt att fundera mm. över vad är det för typ av bolag och vad är det för entreprenörer som mm. man har eh, ja. tagit in. Men, men även om säljaren jobbar kvar så kommer säljaren behöva gå i pension. Det är liksom bara ett faktum. Mm. Eh, och eh, då ska du hitta någon, någon ung människa som ska flytta till... till eh... Det finns ju alltid någon som jobbar i bolaget, där lokalt, som kan det ganska väl. Eller? Mm, Nej? Ja, det finns inga inte, chefs. Ja, Men Inte alltid. Liksom det, det varierar helt enkelt. Ja. Det, det gör det väl? Det, det gör varierar. Det. Det, Ja. Handlar det om att försörja kompetensen ute på de här småorna? då blir det ju jättetufft. Men jag tänker att det måste ja. finnas Ja, man hoppas det. Man hoppas det. Succession. Mm. Hur tror du att man ska utvärdera? För just nu så liksom känns det inte som att börsen utvärderar de här förvärvarna särskilt mycket, utan man lägger en hög multipel och så mm. fortsätter förvärva, så kommer det här bli jättebra. Mm. Vad tror du för den som vill vara lite selektiv som investerare? Vad är det mer specifikt man ska leta efter? Vi har pratat om tydliga ägare, mm. Eh, kvalitet kanske före kvantitet. Det, det måste ju inte, mm. du, man måste inte bara göra ett förvärv. Mm. Du, du kan ju göra tre, eller fem mm. eller tio ja, förvärv som är ja, kvalitativa också. Men... Och, och För vissa bolagen så, så, så ger kvantitet kvalitet. Alltså om du tänker fasadgruppen eller green landscaping. Eh, ju mer bolag de köper och liksom sätter små nålar i kartan, ju tätare det här nätverket av dotterbolag blir, desto starkare konkurrensposition får man. Ja. Eh, och en annan aspekt är det här att, att eh, många småförvärv eh, har ju ändå på något sätt en lägre riskprofil än att göra en stor eh, liksom game changer för flera miljarder. och, och liksom sådär. Det finns ändå liksom bara en... en, en rent matematiskt så, så kommer du ha en större variation. då tar ut varandra. Om de gör många småförvärv så tar de ut varandra lite grann. Just det, just det. Men, men, men kvalitet... Hur man nu upptäcker det, men man kan möjligen försöka undvika de här som köper liksom eh, kassar av bolag liksom, eh, åt gången. Ja. Eh, där det går väldigt, väldigt fort. Och jag tycker det är viktigt att fundera på, verkligen knacka på frågan hur, hur funkar styrningen i det här bolaget? Hur driver ni dotterbolagen? Är det liksom, hur aktiva är ni i styrelsen? Har ni externa ledamöter? Eh, hur funkar incitamenten för dotterbolagscheferna? Mm. Eh, det, finns många, det, finns, det finns inte bara ett rätt svar på det här, utan det finns många bra lösningar. Men det är viktigt att liksom knacka på det där och känna om de har någonting som vi verkligen genomtänkt och, som, och, som, och som, som är beprövat av dem själva och som funkar, funkar för dem, så att säga. Att bara liksom köpa lite på måfå och sen så ta problemen i den takt de dyker upp, det är nog ingen bra strategi tror jag. De flesta säger ju att man låter dem vara autonoma. De får göra precis som de alltid har gjort. Jag vet, men det, det är inte... Och, det, är inte det, är så här, det som händer i ett bolag är ju att vdn vill ju ha vill ju ha vissa saker av sina ägare till exempel. Så här. Ja, men nu skulle jag vilja behålla vinsten i år för att jag ska investera i det här. Eller jag behöver låna upp mer pengar. Då behöver ni kanske garantera lite på lånet. Eller jag vill göra eh, det här förvärvet själv. Eller jag behöver eh, rekrytera pers, några personer. Eller jag vill bara ha lite mänskligt stöd. Och då kan man inte bara att jag är hans off Ring någon annan. Ja. <laughs> <laughs> Nej, det funkar inte. Alltså att liksom... Uh, Yeah. Jag, jag tänker mig, eller jag tror att det absolut optimalaste är ju att det ändå finns någon form av autonomitet, men att det finns också någon form av governance mm. och tydliga incitament. Att man är en del av helheten. Yeah. Man har ägande i konglomeratet på något sätt, mm. att man förstår att man bidrar till helheten. Mm. Eh, och sen incitament nere på individnivå. Mm. Jag tror att man inte är så sugen på att vara en av hundra bolag och känna att jag ska bidra till helheten, men får inte ut någonting själv. Nej. Man är en av de snabbaste springande. Ja. Ja, det tror jag också. Jag tror, lo lokala incitament tror jag är ja. helt centralt. Alltså. Ja Det tror jag också. Eh, och, och, och Många har ju det, särskilt under en övergångsperiod med kanske någon tilläggsköpsskillingar och earnouts outs och sådana saker. Men, men, men hur har man tänkt med det här långsiktigt? För att de där övergångsperioderna, de är bara tre, fyra år kanske. Ja. Och En entreprenör som kan sitt bolag in och ut vet ju hur den ska maxa vinsten i två, tre år. Ja. För att få den där ja. så hög som möjligt? Ja. Och det lite då, eh, roliga och läskiga är ju att det är ju precis det som är förvärvs serieförvärvarens intresse också, att vi maxar vinsten på kort sikt. Ja. Om man är cynisk. För att få en hög börsvärdering så att säga? eller? Alltså, man man, det är inte så att man aktivt säger att nu vill jag maxa på kort sikt och sen få dålig, dåligt resultat längre fram. Men, men liksom man vill inte försaka den kortsiktiga vinsten. för då... då då kanske den här P40-50-värderingen börjar darra. Liksom. Det. Ja. Och någonstans så... Ja, men det är lånefinansierat delvis och det mm. del lånet ska kunna... Det ska servas? Och servas och ja, och sådär. Så. Just. Kortsiktigt, det finns det absolut. Ja. Men, men vad, vad är rimlig värdering på serieförvärvare? Vi har ju pratat historiskt. Har ju Addtech och de här legat på 20 kanske? 15? 25? Ja men Jag vet inte. Jag är jättesvårt tycker jag. Men, men, men jag tycker väl att det är... Man får ju titta på lite olika saker. Dels, så här, vad, vad står börsen i största allmänhet? Ja. Ja, men är vi på en P 10 p 15 eller P 20 eller P eller 25-börs? Slarvigt. Och sen, så, vad är diskrepansen mellan, mellan eh, börsvärderingar och det du förvärvar? Så förvärvar du för, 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 för Det är viktigt att, att gaffla in den. Eh, och sen så gissa då hur mycket kommer de lyckas förvärva? För, för tror man att de kan, klarar att förvärva mycket med, med, med bibehållning och kvalitet, då, då kan man motivera en ganska hög premie. Alltså. Ja. Då, då, så här, ja, då är inte P 30 något särskilt dyrt egentligen. Liksom. Men då måste man tro på ett antal saker. Ja. Och sen ska man komma ihåg när man kikar på värderingen på den här typen av bolag. att Det är ju antingen om du kollar rullande. Mm. Då får du ju de tidigare befintliga bolagen. Medans ja. I de flesta fall så redovisar de ju någon form av proforma, som mm. om vi hade ägt de här dotterbolagen vi nu förvärvat ja. hela året. Vilket rörelseresultat hade vi haft ja. då för att kunna betala det? Och sen än en gång, vad händer om man blickar två, tre, fem år mm. ut i tiden? Mm. Vad är multiplen eller värderingen just det. Det just det Just men det. Jag tycker att man ska tänka på någon slags proforma. Vad äger vi ja. idag? Och vad tjänar det på årsbasis? Och sen en egen övning att då fundera på hur mycket man utöver det kan förvärva. Ja, och lägga på i ja. Modellen är ju enkel. Att, vad, vad har du i intäkter och de intäkterna i sin tur kan du lägga en lånemultipel på. Mm. Tre gånger rörelseresultatet eller fyra gånger kanske du kan ha i skuld. Mm. Eh, det, det var Maxbanken eller Obligationsägarna kommer att tillåta ungefär och sen Tar det då fyra år, och givet att du har det där rörelseresultatet, ja, just att betala det, ner den? Just det. Ja, men, jag, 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 en annan grej som jag tycker är viktig. Vi, har, vi på Affärsvärlden har köp på Embracer också faktiskt. Eh, ja, det har vi väl fortfarande. Eh, eller vi satte det ganska nyligen nu för att den har gått ner så mycket. Eh, och eh, Jag är lite orolig för Embracer, samtidigt som jag är så superimponerad av Lars Wingefors. Och här fångar jag in två olika saker som jag tycker är viktiga båda två. Det ena är liksom betydelsen av en bra entreprenör. Den, det, kan, det kan inte överskattas helt enkelt. Och där har de liksom fem stjärnor. Men den andra grejen det är att vara försiktig med sånt, med serieförvärvare som ger sig på branscher med liksom hög innovationsgrad och hög, investerings, hög investeringsbehov. Och det är precis vad är. Det är. Liksom Innovation, förändringar. Liksom, det händer mycket i den här branschen. Ja. Eh, du kan liksom inte så här sälja en, en produkt för fem, en 15 år gammal produkt kommer inte vara speciellt fräsch. Liksom. Sen finns det alltid lite fans som sitter och gillar att spela liksom, Tetris från 80-talet fortfarande. Ja, men de är relativt få. Fine, men det är liksom inte en tillväxtbusiness. Ja. Eh, och där är ju Embracer i, i, i andra extremfållan då. Att man ger sig på väldigt svåra branscher och som kräver ganska mycket av ägaren. Liksom. Men å andra då, då är det den bästa tänkbara ägaren för att hantera de här sakerna. Men det är lättare att göra det om man har två eller tio spelstudios än om man har liksom 70 spelstudios. Ja. Men ändå är ni imponerade? Att det, är, det är en svår marknad de liksom, navigerar på Embracer, men de har historiskt bevisat sig, vilket gör att ni ändå är övertygade av att... Nej, ändå. vi är inte övertygade om något. Vi, vi, vi tycker att oddsen har blivit lite bra nu när kursen har gått ner så mycket. Just det. Att, att nu ser det faktiskt, om vi tar den här proforma övningen och, liksom inte, och är lite, lite försiktigt optimistiska, då ser det ganska billigt ut. Ja. Rent utav. För att aktien har gått ner så mycket. Så vi, men vi är inte övertygade om något. Men vi tycker bara att oddsen har blivit, blivit ganska bra efter det här kursraset. Mm, just det. På tal om förvärv och liknande. Spackarna, mm. de nästan, Det har inte varit lika mycket prat om det. Det bubblade upp en hel del spackar fin där. I Finland gjordes väl Nordens första spackinvestering nu tror jag. Där konverterades till att bli ett bolag? Ja, ah, ja. Okay, ja, jag kommer inte ihåg vad det hette nu. men, men, men eh, De köpte någonting i någon slags miljöteknik, eh, eller vad ja. det nu var för någonting. Eh, och aktien gick upp lite och så si och så. Så det är första... Det är första Ja, men, och... Förpuppningen, eller vad man kan ja. säga. Det har gått från den här spackstadiet till uh... någon form av riktigt bolag. Exakt, på väg. Exakt. Men Jag är nästan lite förvånad, givet den här liksom förvärvshysterin som vi råder i, att det inte är mer fokus på än de svenska. De till och med handlas till en rabatt, så att mm. säga, eller kurs. Jag, jag tror att det kommer. Jag, jag förväntar mig nästan lite det också. Ja. Alltså Att det kommer att bli lite ja. mer spekulation i när kommer förvärvet kommer ja. om vilka förvärv. Ja. Ja, men det, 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 Sen har de, de har tre år på sig. Så. De, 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 de föddes i våras. Ja. Det tar lite tid att få ordning på grejerna. Det skulle liksom kännas och se konstigt ut om de gjorde någonting första kvartalet. Ehm. Just det, för de fick ju inte ha något återtänkt bolag när de gick till... Nej, så. nej. Och så, så att, men det fattar man ju också att <laughs> klart att de har något bolag. som. Det de... är klart att de har en lista på bolag de vill ringa och, ja. och, och, och knacka på dörren hos. Men... men äh, äh, jag men, jag, jag har är ingen aning. Sen så, så är äh, men SPACkan är, ju, det är ett intressant fenomen, för det bygger egentligen på samma grundidé som ni ser i Förvärvarna, som är att, att bara flytta en tillgång från en viss ägare till en annan ägare. Det ska vara någonting fantastiskt ja. som, som liksom på något sätt skapar värde. Skapa värde. Ja. Vilket är lite så här, hm, hmm, okej, okay. lite konstigt. Ja. Men, men, ja, men nu är det så. Och jag, ibland kan jag tänka så här, det kanske är som när man går på restaurang. Om du går på restaurang och, och köper pannkakor då betalar du kanske 80 spänn, eller 100 spänn eller 200 spänn. Beroende på varje, någonstans. Men det är ju bara så här ägg, och mjöl och vatten. Och vad det är för någonting. Det kostar ingenting. Du har bara tagit några råvaror från ett ställe, jobbat lite, lite med dem och så är det värda någonting helt annat. Det är upplevelsen. Det är upplevelsen. Det är, det är så här. Bolagen finns på börsen. Bara den upplevelsen. Det är så kul med spackar <laughs> så att det är värt. <laughs> Nej, men, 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 men det, finns, mm. det finns någonting i den här komforten. Om vi tar restaurangliknelsen då. Det är komforten av att få det serverat. Medan du och jag, om vi skulle gå ut och köpa liksom Nisses bilmäck, och han är lite stökig och vet, det är inte helt lätt att äga ett sånt bolag. Nej. Vi pratade tidigare om att äga båt till exempel. Ja. Det är komforten av att ha en struktur för det här är jätteskön. Ja. Och det är ju så här, via Indutrade, då äger du hundratals bolag. Någon tar hand om det. Jätteskönt. Jag bara tittar på börskursen som går upp och får lite utdelningar. De gör allt jobbet. Ja. Men då ska det också kosta 50 gånger rörelse rörelse. Exakt, exakt. <laughs> Men, men den komforten är mycket värd. Ja. Och det är det som börsen ger. Börsen är ju liksom ett otroligt eh, praktiskt sätt att äga verksamheter. Ja. Det är lätt att likvidera och allt, allt sådär. liksom. Ja, du kan, gör jobbet. du kan sälja, någon annan gör jobbet. Jag behöver inte kunna så mycket om det. Ja. Eh, otroligt skönt egentligen. Ja. Version. Fantastiskt! Ja, det är fantastiskt. Ja. <laughs> Skönt att kunna landa i det. Ja, ja. Uh, det blir spännande att följa de här serieförvärvarna. Mm. Det kommer säkert pratas en hel del mer om det. det kommer, Jag tycker att ja. ni gör era nya modeller, ni blickar lite längre ut i framtiden, är rätt intressant att kika på. Uh, är man prenumerant på Affärsvärlden får man ju ta del av detta. Japp. Och uh, det, ni kommer väl dyka upp med lite fler analyser på de flesta serieförvärvarna där på börsen? Det kommer absolut dyka upp ja. fler. Eh, nu kan jag känna att antalet serieförvärvare växer så snabbt ja. så frågan är om vi någonsin hinner ikapp. Men vi, vi kommer se många av dem och, och vi, vi, vi kommer fortsätta. Eh, sen finns det alltid gränsdragningsfrågor. Vilka är serieförvärvare och vilka är det inte? Eh, eh, det är lite upp till fritolkning. Det är lite upp till fri tolkning. Men, men, men det, är, det, är ett, det är ett spännande fenomen och jag lutar åt om vi har några minuter till. Ja. Eh, jag lutar åt att det kanske ändå är så att, eh, att vi har blivit lite proffsigare på det här. Och då menar jag inte jag, utan alltså världen. Alltså, det finns massa människor som har vana från riskkapitalindustrin och man har liksom kanske lärt sig av vissa misstag. Ibland kan jag tro att svenskar kanske är lite extra bra på det här med serieförvärv. Också. För att vi är rätt duktiga på vi är rätt duktiga på det här med decentraliserade ledarskapet. Liksom. Vi är rätt duktiga på, på att ge folk... Så här, ja, men nu, nu sköter du det här. Jag vill ha de här fem sakerna rapporterade. Du kan ringa mig om de här tio sakerna. Men i övrigt så är det ditt ansvar. Vi, det ligger, det ligger oss, vi är ganska duktiga på att ge folk ansvar i, i näringslivet, skulle jag säga. Och Jag funderar på om det möjligen kan vara så att det här gör att, att eh, fiaskofrekvensen har blivit Lite lägre, helt enkelt. Ja. Men jag vet inte. Det är en liten intressant spaning. Ja. Ja, men det är en väldigt optimistisk Peter Benson vi får ja. här. Det är lite kul. Exakt. Ja. Exakt. Och det är, det är, det är lite farligt att säga att det är annorlunda den här gången. Ja. ja. Alltså, Något fiasko det kommer det att dyka upp. Det kommer. Uh, sen är det bara frågan om vilket och vart mm. och i vilken omfattning. Men uh, ja, jag är också väldigt positiv. Mm. Uh, modellen i sin helhet är väldigt enkel och mm. jag gillar enkla modeller. Ja, Jag tror på företagande och mm. det är precis vad det handlar om. Ja. Det är inte särskilt... Liksom, I många fall är det inte de här superfancy, flashiga, nya apparna eller SaaS-teknologier och så vidare. Utan det här är rörmokare, plåtslagare, ja. import export. Ja. Enkla affärsmodeller som har funnits i hundra år och som säkert finns i flera ja. ja. Det kan vara så att det är en ganska praktisk ägarform för de här bolagen. Ja. att, att det, Någon har startat och gjort en bra resa, tjänat bra med pengar. Men vem ska ta över det sen? Då kanske det är ganska logiskt att de ligger i sådana här förvärvskonglomerat. Um, ja. Så, så det, även där kan det finnas en slags komfortaspekt. Men, men, men man, ska, man ska vara väldigt... Det kommer finnas... Mitt sista medskick måste ändå vara lite mer bitter <laughs> Och det är ju att jag tror att variation, variansen, eller variationen mellan de framgångsrika och de mindre framgångsrika den kommer vara väldigt, väldigt stor. Det ser inte ut så just nu på börsen, men det, det kommer bli större skillnader mellan vinnare och förlorare. Så att säga. Ja. För det här är en svår sport eh, med hög skaderisk. Liksom. Och Att vi inte haft skador på länge nu det, det är inte ett bevis för att vi kommer aldrig kommer ha skador. Utan det, är en, det, är en, det är snarare ett bevis för att det kanske är dags för lite extra för många skador nu. Just det. Men de som lyckas, då kommer man få se den här compounding-effekten? Ja, Ränta det, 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 på rentan verkligen gör sitt. Ja, den, matematiken är ju sån. Liksom. Ja. Och Det tar 5-10 år plus innan man ser det där, men då ger det jättestor effekt. Ja. Mm. Du Peter, jag tror att vi nästan har vänt på varje sten kring serieförvärven. Det? Ja, ja, det finns säkert flera aspekter. Får vi... det, slut. det tar aldrig slut. Nej. Cirkusen fortsätter. <laughs> Exakt. Men eh, kul som alltid att podda med dig. Jättekul att snackas. Ja. Och till er lyssnare, jag hoppas ni har fått med er några tankeställare kring serieförvärvarna. Ni vet att vi ses och hörs igen nästa vecka. Hej!